I den här miniföreläsningen ska jag visa dig tre enkla sätt att spela in film. Jag ska visa lite tips om hur du kan tänka när du spelar in med mobilen. Jag ska visa skärminspelning och jag ska visa hur du kan spela in i PowerPoint. I just den här föreläsningen riktar jag mig alldeles speciellt till dig som är lärarstudent och som kanske kommer att behöva undervisa på distans på din VFU. Men de tekniker jag visar och de knep jag pratar om, de funkar lika bra för precis vem som helst. Så välkommen att titta, även om inte du just nu ska ut på VFU. Innan jag börjar ska jag ge dig några av mina viktigaste tips. Och det första tipset är, försök att alltid säga du. Det är väldigt lätt hänt att tänka att man pratar till många och att man börjar säga ni till de som lyssnar. Men den som lyssnar på dig sitter ju förmodligen ensam med sin dator eller med sin mobiltelefon och lyssnar. Så använd istället du och försök få ett du och jag-samtal när du gör din inspelning. Det andra viktiga tipset är att försöka hålla det riktigt kort. Det är ganska jobbigt att titta på filmer på mobilen och datorn. Och de behöver absolut inte vara jättelånga. Utan planera din inspelning noga så att du berättar just det som behöver berättas och kan göra det relativt kort och effektivt. Och det tredje tipset, det är att ge tid att tänka. Du kommer kanske se det i mina exempel, att det är faktiskt en av mina svagaste grenar. Jag har en tendens att liksom prata lite för fort och inte lämna riktigt tid för reflektion. Du klarar det nog bättre, och särskilt när du har blivit lite avskräckt av mina exempel. I mina inspelningar följer jag ett ganska enkelt recept. Jag försöker hitta olika sätt att visualisera det jag pratar om. Jag försöker bygga upp en spänning. Och jag försöker knyta an till erfarenheter hos den som är tänkt att lyssna på filmen. Så häng med så ska vi titta på de här tre sätten att spela in på. Jag tycker det är jätteroligt att redigera film. Men det tar också väldigt lång tid. Och om du är nybörjare så kommer det ta ännu längre tid. Och den tiden behöver du till ditt innehåll. Så därför är mitt första och viktigaste tips till dig att om du ska spela in med mobilen så ska du planera din inspelning jättenoga och försök planera den så att det inte behöver klippas. Skriv ett manus och träna och träna och träna på manuset. Och fundera också över rekvisita och se till att du har testat så att rekvisitan funkar och att du har den tillgänglig. Och i så fall så kan du sen spela in filmen i ett enda inspelningstillfälle och inte behöva klippa någonting alls. Några små tekniska tips som är bra att känna till. Se till att du är på en tyst och lugn plats när du spelar in för att det ska bli bra med ljudet. Tyvärr funkar det sällan så bra att spela in utomhus med mobiler för då får man väldigt lätt vindbrus i mikrofonen. Så håll dig inomhus och någonstans där det är tyst och lugnt. Tänk också på ljuset. Du bör ha ljus som kommer rakt framifrån eller snett framifrån sidan. Och du ska inte ha något starkt ljus bakom dig för att det ska bli bra. Det är också superviktigt att mobilen hålls stilla under filmningen. Och ett väldigt bra tips det är att hitta någonstans där du kan luta den så att den faktiskt står stilla. Om du ska filma dig själv rakt framifrån så kan du till exempel hitta någonstans där du kan ställa upp mobilen. Till exempel i en bokhylla eller något sånt. Där du kan luta den mot några böcker. Och sen så sätter du igång den och ser till att du själv är i rätt höjd för att bli inspelad. Det där kan man behöva testa några gånger men det går att få till bra. Jag har tänkt att jag ska spela in här på bordet. Så jag ska bygga en lite enkel inspelningsstudio. Så jag tar och använder några travar med böcker. Och sen tänker jag ha en linjal här som mobilen ska vara fäst på så att den håller sig alldeles stilla här. Och då är det lite lurigt för då gäller det att se till att inte täcka för linsen, att inte täcka för mikrofonen och att inte täcka för några knappar. Det hade kanske varit enklare om jag hade haft lite häftmassa och fästa den bra här. Men jag har inte det utan jag tänker fästa med frystejp. Frystejp är bra för att den är lätt att få bort utan att det blir några märken.
Så jag tar en rejäl bit frystejp här. Så någonting. Och sen plockar jag fram det som jag ska ha som bakgrund. Här hade det ju varit trevligt att liksom ha målat en bild och ha som bakgrund. Men det har jag inte hunnit med, så att det får vara en helt rosa bakgrund. Där hade jag råkat få ikonen för att starta kameran precis under tejpen. Men det gick att lösa genom att ta bort en bit tejp. Och sen testar jag lite här så att jag ser att var gränserna går för min inspelning. Och nu skulle jag kunna ta och tejpa fast det här pappret också lite. Så. Och jag har mitt manus här och jag har min rekvisita här bredvid. Så nu är jag redo att köra inspelningen. Kommer du ihåg ramsan vi lärde oss förra veckan? Verb är sådant man kan göra, som att hoppa, se och höra. Vi ska fortsätta prata om verb idag. Kan du se vad som är verbet i den här meningen? Drottningen flyger. Ja visst, det är flyger som är verbet. Och här kommer hon flygande. För flyger är någonting som man kan göra. Och vi kan se att drottningen flyger. Så det är ett verb, helt klart. Drottningen målar. Ja, det är också ett verb. Målar är verbet. Nu blir det pyttelite lurigare. Drottningen drömmer. Är det fortfarande ett verb? Ja, visst är det det. Drömma är någonting man kan göra. Vi kan inte se att drottningen drömmer. Men drömmer är definitivt ett verb. Men nu då? Jag bygger på med ett ord till. Drottningen drömmer ingenting. Är drömmer fortfarande ett verb när det är någonting som drottningen inte gör? Hur tänker du om den saken? Sen kan det då finnas lite olika sätt att ladda upp den här filmen från mobilen. Ibland kan man behöva koppla den till datorn med en sladd och ibland går det att ladda upp direkt från mobilen. Och där får du helt enkelt kolla upp vad det är som funkar för din mobil. En skärminspelning är ett ganska enkelt sätt att göra en film. Och det passar väldigt bra om det du gör filmen om kan illustreras med sånt du visar på skärmen. Till exempel med olika webbsidor. Det finns flera olika gratisalternativ för att göra en skärminspelning. Men eftersom skolan har avtal med Zoom och jag har Zoom-klienten installerad på min dator, så tycker jag att det blir det allra enklaste för mig. Så jag börjar med att gå till skolans Zoom-portal. Och här klickar jag på Host för att starta ett möte med mig själv som enda deltagare. Jag behöver kontrollera inställningarna för inspelning. Och det gör jag genom att klicka på den lilla pilen här bredvid stopp-videoknappen. Och så väljer jag video settings. Och sen klickar jag på recording. Och här behöver jag framförallt kontrollera hur filmen kommer att sparas. Eller var den kommer att sparas. Det här ser inte jättebra ut. Men jag har redan gjort en mapp på mitt skrivbord som jag har kallat för Zoom-inspelningar. Så jag ska bara välja den mappen istället. Jag klickar på Change. Och sen så ska jag hitta mitt skrivbord. Det borde ligga här uppe under mitt namn. Och här har jag mappen Zoom-inspelningar. Och så klickar jag OK. Sen ska jag också välja om jag vill spela in min videobild eller ej. Och det tänker jag att jag vill.
Men jag vill att den ska ligga bredvid inspelningen, inte rakt över. Sen finns det konstigt nog ingen spararknapp här, utan jag får klicka bara på krysset så är faktiskt inställningarna sparade med en gång. Och sen klickar jag på den gröna dela-knappen här nere och väljer att det är min skärm jag vill dela. Om det nu hade varit så att min inspelning också var tänkt att innehålla ljud från datorn, till exempel om jag ska spela in när jag spelar upp någon ljudeffekt på datorn eller något, så är det viktigt att även bocka i Share Computer Sound. Men i det här fallet vill jag bara spela in min egen röst, så då behöver jag inte bocka i den utan jag klickar på Share. Och sen får jag en grön ram så här runt hela som visar att jag just nu delar min skärm. Och då går jag till det som jag har tänkt visa. Det har jag redan plockat fram här i bakgrunden. Och så vill jag starta inspelningen. Och jag startar inspelningen genom att gå upp här till More och så välja Record. Här var det tomt och tyst idag. Vill du följa med på en resa? Se om du kan gissa vart vi är på väg. Vi är i London. Detta är Towern. Här bodde de engelska kungarna för ungefär 500 år sedan. Numera är Towern ett museum och här kan man se de engelska kronjuvelerna. Vi ska ta och åka vidare. Och nu åker vi till Buckingham Palace. Det är den engelska drottningens hem nu för tiden, när hon är i London. Drottningen jobbar ju såklart som drottning. Men förutom drottningen så jobbar det faktiskt ungefär 450 personer till i Buckingham Palace. Vad tror du att man kan ha för jobb ifall man jobbar på ett slott? Och där såg du nu att jag gick upp till More igen och så tog jag Stop Recording. Och nu är jag alltså färdig med inspelningen av den här filmen. Och nu kommer det en liten lurig grej, och det är att för att filmen ska sparas korrekt så måste jag även avsluta Zoom. Så jag går upp till More en gång till och så väljer jag End Meeting. Och sen väljer jag End Meeting for All. Det var ju bara jag som var med i mötet, så det spelar ju egentligen ingen roll. Och då ser du att det kommer upp en liten ruta här som talar om att nu håller Zoom på och sparar min inspelning. Och jag gjorde ju en superduperkort, så det här kommer gå väldigt snabbt. I vanliga fall tar det lite längre tid. Och då ska vi se i min Zoom-mapp. Här har jag min mapp som heter Zoom-inspelningar. Och i mappen Zoom-inspelningar så har det nu bildats en mapp med dagens datum och den tiden när jag spelade in. Och i den mappen finns ett par stycken olika filer. Men den filen som är själva filmen, det är den som heter någonting med Zoom. Och sen så MP4 på slutet. Det är ju ett lite konstigt namn, så jag tar faktiskt och högerklickar på den och så tar jag och byter namn till Jobb på slottet kan den heta istället. Och där var min lilla minifilm färdig. Det är väldigt enkelt att göra en film i PowerPoint. Du använder funktionen för att spela in röst till bildspel. Och sen är det viktigt att komma ihåg att även spara som en film. Jag ska visa hur det går till. Men för att få lite mer liv i min film så tänker jag börja med att göra lite animeringar. När jag gör animeringar så är det bra att ha lite extra yta. Så jag tar och klickar här. För att zooma ut lite så att jag får lite extra yta på sidorna. Ett snäpp till faktiskt. Jag vill börja med den här fisken. Jag skulle vilja att den simmar tvärs över vattnet här. Och för att göra det så tar jag fisken och så flyttar jag ut den utanför. Och nu ser du varför jag behöver mycket plats. Och sen går jag till fliken för animeringar. Och här väljer jag någonting som heter rörelsebana. En anpassad rörelsebana är det jag vill ha.
Sen klickar jag ungefär mitt på fisken och så börjar jag rita hur jag tänker att den ska röra sig. Jag bara ritar lite fint här över vattenytan. Och så slutar jag en bra bit ut och där dubbelklickar jag. Och där simmade min fisk förbi. Jag tyckte att den simmade lite väl snabbt, så jag tar och ökar längden, alltså hur lång tid själva simturen ska ta. Så där, och så ska vi förhandsgranska en gång till. Jag vill faktiskt att det ska ta ännu längre tid. Jag går upp till 10 sekunder. Det kommer att passa så bra ihop med det som jag ska säga sen nämligen. Så det här var alltså en enkel animering med rörelsebana. De här sjöfolket skulle jag vilja liksom snurrar in på bilden. Och det går att hitta animeringar som gör det också. Men jag vill samtidigt att de ska växa och vrida sig. Och då börjar det bli lite bökigt. Så den animeringen kommer jag att välja att göra som en övergång istället. Det finns nämligen en övergång som heter morfning. Som gör att en bild i PowerPoint på ett snyggt sätt förvandlas till en annan bild. Och då gör jag så här, att jag börjar med att göra en dublettbild av den här bilden som jag vill animera. Jag högerklickar och väljer duplicera. Så att jag har två stycken bilder. Och sen på den första bilden, där gör jag så som det ska vara innan animeringen börjar. De ska vara mindre, de ska vara lite vridna och de ska vara utanför bild. Och sen den andra bilden, den ska ju då vara så som det ska bli när animeringen är färdig. Och nu lägger jag på övergångseffekten morfning, alltså övergångar, morfning på den här. Och då blir det alltså så att det som händer är att PowerPoint tar oss från denna bilden till denna bilden på ett sätt som blir som en animering. För att kunna animera en bild ovanpå en bild på det här viset så behöver ju bilden som ska animeras ha en genomskinlig bakgrund. Och jag brukar hitta sådana bilder på en webbsite som heter Pixabay som är väldigt bra för gratisbilder. Och här har jag redan sökt efter fisk. Och om jag då går in här och väljer att jag vill ha illustrationer av fisk. Så får jag lite andra bilder. Och det jag är ute efter, det är de som ser ut som att de skulle kunna ha en genomskinlig bakgrund. Och för att få veta om det är en sån bild så klickar jag på den. Och då ska det vara så att det ska bli som ett rutnät i bakgrunden. I så fall vet jag att den har genomskinlig bakgrund. Och då kan jag välja att klicka på en gratis nedladdning här och ladda ner den. Och för att animera i PowerPoint så är en av de två minsta storlekarna nästan alltid det som jag behöver. Men nu är det dags för mig att börja spela in. Jag tar och går till fliken bildspel och sen väljer jag att spela in bildspel från början. Och här kan jag välja om jag vill spela in med eller utan kamera. Och jag tänkte faktiskt köra utan kamera på den här. Så jag klickar på kamerasymbolen så att kameran blir överstruken. Och sen är det bara att trycka på spela in och så börja prata efter mitt manus. Det jag ska tänka på när jag spelar in i PowerPoint det är att jag inte ska byta bild precis samtidigt som jag pratar. För då kommer ljudet att bli avklippt utan jag tar och prata färdigt innan jag trycker byt bild. Långt ute i havet är vattnet så blått som bladen på den vackraste blåklint. Och så klart som det renaste glas. Men det är mycket djupt. Djupare än något ankartåg kan nå. Och många kyrktorn behövde ställas ovanpå varandra för att från botten nå upp över vattenbrynet. Där nere bor havsfolket. Vet du vilken saga som börjar på det sättet? H.C. Andersen, eller Hans Christian Andersen, skrev sagan Den lilla sjöjungfrun. Han föddes i Danmark för mer än 200 år sedan och han skrev ett par hundra sagor, men också dikter och romaner och teater för vuxna.
Den här veckan ska du få jobba med H.C. Andersens sagor. Och jag tror du känner igen några av de här, för vi har läst dem tillsammans. Och din första uppgift är att du ska välja en av de här sagorna och skriv och rita hur du kommer ihåg den. Och när jag är färdig med min inspelning så går jag upp och trycker på stoppa. Och sen finns det faktiskt ingen spara-knapp här, utan nu behöver jag trycka på krysset. Så kommer jag tillbaka till PowerPoint. Och då ser du att det finns en liten mikrofonsymbol på varje bild som talar om att nu finns det inspelat ljud. Och om vi klickar här på bildsorteringsläget så ser du också att PowerPoint har sparat hur lång tid varje bild visades. Och det här är jätteviktigt, för det är det som gör att det kommer att gå att spara det här som en film nu. För det jag gör för att spara som film, det är att välja arkiv och exportera och sen skapa en video. Och här tycker jag du ska välja den storleken som heter HD 720. Så blir det inte så jättestor fil, men det blir ändå bra kvalitet. Och sen så kommer PowerPoint själv att tycka att du ska välja de inspelade tidsinställningarna och berättarrösten som jag också är inspelad. Och sen är det bara att trycka på skapa video och välja var den filmen ska sparas. Jag väljer att spara på skrivbordet. Och nu tar det en stund, för nu behöver PowerPoint räkna om det här till en filmfil. Men du ser här nere på en liten mätare hur PowerPoint sparar. Och när den här mätaren har gått hela vägen dit, då är filmen färdig. Och det var alltså den sista av de tre metoderna att spela in film på. Nu väljer du själv vilken metod du tycker passar dig. Lycka till med din inspelning.